Ja, det finns mer att säga om den här lille killen. Han är en enormt skicklig på att bygga med Lego också. Och förutom musik så är det nog Lego det som han gillar bäst. You like Lego? Yes. What is this? Han har byggt någon sån här Transformer-figur här som ni ser. Den här har byggt själv. Och sen bygger han gärna hus. Maskina? Yes. Maskina är bil på ryska. Och jag trodde ju det där var ett flygplan först, men det var det ju inte, utan det var ju en bil som ni ser längst till höger. Maskina, yes. Och ja, Legot, det var en välsignelse från broder Jan Velitz som vi fick när han och hans fru flyttade från Lettland till Montenegro. Då lämnade han det här Legot från hans egen barndom på 60-70-talet till oss. Och nu är det en välsignelse för Dominic. So, this house, what is that? Irina? Ah, a shop. Just det. Det sa han till mig igår att han skulle bygga Big Maxima. Som är våra stora shoppingcenter här i närheten. Så det är det ni ser där. Och ni ser allting där. Ni ser kunder som pratar med varandra. Ni ser kassalinjen. Närmast mig här. Och ja, han låter sin fantasi blomma hela tiden med hjälp av de här plastbitarna från Danmark. You are very skilled, Dominic. Yes. Yes, halleluja. Praise the Lord. Yes. Yes. Bye bye. Bye bye.